Passande nog är SVTs förra vd här ikväll för att dela ut priset till årets ledare. Varmt välkommen Eva Hamilton. Och det tänker jag att det blev en gala i år igen. En annorlunda gala, men jag blir lika berörd och lika glad och faktiskt lika rörd när jag ser de här prestationerna som vanligt. Och så är ni här på riktigt och ni alla där är också där på riktigt. Att få ta ansvar för en annan människas förutsättningar att utvecklas, att växa och nå nya mål. Det måste ju vara bland de faktiskt finaste förtroende som man kan få. Och rätt förvaltat så kan det omvandlas till en av de finaste gåvor som man kan ge. Men att vara ledare eller tränare när allt går bra, det är ju inte så svårt. Uppmärksamheten, berömmet, för att inte tala om sponsorpengarna, flödar. Liksom självförtroendet hos den man leder. Det är när det går dåligt och det kommer med 100% sannolikhet, eller snarare säkerhet, att gå dåligt någon gång. Ibland under ganska lång tid. Och det är då det visar sig om man är en god, klok, mogen och faktiskt också listig ledare. Betydelsen av goda ledare i och utanför idrotten, det kan vi inte överskatta. Och vi minns ju allihopa de där ledarna som gjorde skillnad. De som såg oss, de som påverkade oss och de som formade oss. Tacksamhetsskulden är evig, kan man säga. Och det bästa sättet att hantera den, det är att själv göra sitt yttersta för att bli en god ledare när tillfälle ges. De nominerade är... Henrik Ankarkrona har med trygg hand styrt hopplandslaget sedan 2016. Han är en lugn, harmonisk ledare som bygger ifrån grunden. Till exempel så åker han runt till varenda ryttare, träffar dem på hemmaplan. En grundlig ledare. Henrik blev i slutet på 2019 invald i det internationella ridsportförbundets hoppkommitté. Dessutom var han lagkapten för lag Europa under Riders Masters Cup, där det slutade med seger över USA. Greg och Helena Duplantis kombinerar rollerna som tränare och föräldrar till sonen Armand Duplantis. Greg Duplantis var stavhoppare. Helena Duplantis var mångkampare. Greg matchar teknikträningen i stav. Helena sköter fysträningen. Att hantera de dubbla rollerna kan vara en utmaning, men är något som familjen ser ut att balansera väl. Jag tror att föräldrarna har varit otroligt viktiga för Duplantis framgångar, både som tränare och som föräldrar. Det är bara att se vart han springer när tävlingarna är över. Det är direkt till mamma. –2019 tog Johannes Lukas över tränarrollen för de svenska skidskyttarna efter legendaren Wolfgang Pichler. –Johannes Lukas största styrka är helheten, att han lämnar ingenting åt slumpen. Det är en stor tysk noggrannhet i allting han gör. –Han har visat att han mer än väl fyller ut sin företrädares kostym. Han har lyckats få med sig alla åkarna på ett fantastiskt sätt i den här satsningen som börjar betala sig på verkligt hög nivå. Karin Torneklints år som förbundskapten för Sveriges friidrottare blev minst sagt annorlunda. Den normalt sett intensiva landskamp- och mästerskapssäsongen blev till stora delar inställd på grund av pandemin. Friidrottarna med friidrottsförbundet lyckades ju på många vis med det som andra inte klarade av. De lyckades skapa en tävlingssäsong och jag vet att Karin Torneklint hade en central roll i det. Facit talar sitt tydliga språk. Segrar i Finnkampen och Nordenkampen, flera svenska rekord och fler än 10 topp 10 placeringar i världsstatistiken. Och vinnaren är Greg och Helena Duplantis. De har med säker hand lotsat sonen från talang till fullblodsproffs.
Helena och Greg Duplantis är inte bara stöttande föräldrar, utan de ligger även bakom sonens väg till världsrekord i stavhopp. Vad kul. Jag blev så glad när jag såg att du satt där. Och så vinner du tillsammans med din man. Här är ditt pris. Och där får du säga någonting. Ja, det är jättemånga otroliga ledare som var på den här listan och som är verkligen värda det här priset. Men jag måste säga, jag och Greg är jättetacksamma, för ni som känner man då, det kan ju vara en utmaning att träna honom varje dag. Så. Men jag vill också först och främst tacka mamma och pappa. När jag var 19 år så lät de mig sticka iväg till USA. Och förstås, framgångarna kommer ju inte med bara utan många andra som supportar oss. Jag vill även tacka Svenska Friidrottsförbundet, Uppsala IF, Svenska Olympiska Kommittén, alla Mandos syrra, bröderna, otroligt support som låter oss resa runt med Mando hela världen. Så ett stort tack.